När man kollar här, när man ser liksom som att det är under, här är liksom bara utsikt på sidan, men när man kollar ner så är det så här att konstigt, tänk om det var glasgolv, vad kul det var. Nyss bara, jag kan inte göra det, vad kul det var med glasgolv. Sometimes you get the sugar going up and catching high, and then at the very end, hello, dude. The Royal Albert Dock to the north of the airport is next for redevelopment. Det var inte så fin utsikt. Det skulle ju varit någon annanstans där det var så fancy. Ja, men tänk om det hade varit så här ovanför Big Ben och sånt. Gud, vad de hade tjänat det här. Här är det lite vid så här industri. Men det är ju skönt här för det inte var... Jag har aldrig hört om detta. Alltså, det är inte ens inte det här fanns. Men det var jättekort. Ja, det var skönt att sitta. Ja. Kolla hur det är öppet sådana grejer. Om man ska åka när det är typ så här solnedgång eller solnedgång. Ja. Alltså, jag skulle helt enkelt kunna vara här. Alltså, jag med. Bara, du är inte mal. Eller så är vi ute och festar till 25. Det låter så Down below, the river Lee flows into the Thames on its northern bank. The lower river Lee valley has a rich history of engineering innovation. Det finns ju en sån park som är uppe på en kulle. Ja, precis. Där och har picknick där på en solnedgång. The history of this area, of course, is very fine. Nej, alltså det är som att vi får såhär alltså. Ja, ja. När går sommar? Ja, sen när det är sommar så går det ju ner i museet. Ja, det kan man göra. Ja. Det är ganska skönt. Ja, någon gång. Man kan varje dag. Ja, någon gång. Men sen så är det perfekt sånt också. Så kan man bara ta med en flaska vin. Alltså när man gör det på en helg. Och det är ju sånt som är jättemysigt. Så det roligaste var alltid bara prata. Ja, precis. Man köper plastglas som man alltid har.